Är alla döda nu? Ja. Okej, okay, då kan vi gå vidare till nästa. Snow South. North. North. Yes. Okej. Okay. Ja. 3, 2, 1. Kör! Oj, jag kommer typ dö på en gång. För här var det en massa vargar. Jag är blivit massa mammuter. Va? Jag är blivit massa mammuter. Och en tredje sak och massa fåglar. Jag ser en massa mammuter och fåglar. Sandra! Sandra! Va? Hittar varandra. Ja. Men jag vill också hitta er. Vart var du? Jag vet inte. Jag är vid vattnet och det är någon som har byggt här. Jag tror att det är böt här, eller? Det är någon som har byggt så stålsaker. Stålstolpar. Och här är träsk. Det är inget träsk åt det hållet, Sandra. Va? Det är träsk åt det här hållet. Jag tror att det ser ut som att... Det är massa mammut där här. Då borde ja. Du vara i närheten. Den mammuten är helt blodig. Oh. Kom hit där och du! Va? Kom på berget. Hej! Spring för det var vargar vid mammuten. Jaha. Det var därför det var blodig. Det är massa fina smärna hjortar eller vad det är. Älgar. Älgar? Jag vet inte. Nej, jag orkar inte springa längre. Ja, det är älgar. Tror jag. Jag jagade bort dem. Jag måste ta reda på hur man stänger av chatten. Jag vill inte titta. Here we see a pack of wild humans hunting for prey. Jag är ju hungrig. Den är inte som om man slår den. När du flyr. Fuck chatten. Seriously? Följde inte ni också? Nej. Nu svimmar jag för att jag är så hungrig. Nu svälter jag. Jag håller på att svälta. Hallå, jag ligger här borta. Hallå. Hallå, vid stenen. By the hair. Kan Sandra hålla framför dig? Nej, jag tror inte. Oh my god. Grab me by the hair and take me home. Nej, du kan inte hoppa. Du tappar mig. Ja, nu är jag back. Va? Nu svimmar jag. Let me home. And took you through the darkness. Ser ingenting. Ah, jag fick
lite för roligt det här. Sadist. Nej, alltså jag fick en så här rubber band effekt och jag bara all over the place. Sladder. Ja, det var aktör. I'll save you! Oh, never mind. Oh my god, what the fuck? Jag blev inte uppäten det första som hände. Vart är ni då? Det roliga är när man springer tillsammans. Fuckar upp grejer. Och sen är det någon ö med massa gigas. What? Yeah. Jag ser någon som springer där borta. Det är nog jag. Var ser du mig? Jag vet inte, det laggar så jävla mycket. Ut andra hållet. Alltså vilket håll är det? Nej, det var Ellen. Hej! Jaha, men vad fan? Vad fan när ni alltid så här nära? Alltså du är säkert också nära. Jag ser ingen nö med Gigas. Hur längre bort? Vilket håll ska vi leta efter Ebba på då? Sen är stenar, massa stenar som... Långa stenar som sticker upp i luften. Alltså... Typ långa stenpelare. Ja, den. Det finns ju överallt. Jaha, okej. Jo. Åh, där är jag, Kikas. Mm. Jag har lite allt möjligt. Mm. Nej, ingen är båt där, Olle. Mm. Then what do we do? Går ett andra håll. Hej, det ligger någon här. Hello, Joe. Nej, du tappade han. Nej, jag släppte han. Oh. Well then, it's my responsibility, I guess. Vänta här, jag kan inte springa så snabbt, nu håller du Joe. Men släpp honom. But I like him. He's such a funny guy. Slog du den där dinosaurien? Ja. Med Sandra. Med Sandra. What you say? That you only meant well, cause you did. What you say? That it's all for the best, cause it is. Veganen. Inte i spel. Jag ser dig! Oh my god! Hello! Det lär jag sig att du slår mig hela tiden. Vilket håll ska du springa åt nu då? Kom! Där är den här. Spottisen. Let's punch it to death. Vad är det för level? Den är level 60. Den här? Jaha. Oj, förlåt. Jag börjar förgifta. Oh my god, vi kan tämja den. Jag håller typ på där för att jag slår på den. Det stod ju att någon var död. Nej, det såg att den dog.
Det ena benet är för lite. Det var så sjukt. Nej! What the fuck did you poop on me? Vem var det? Sandra? Ja? Yeah. You bitch. Life. Nej, vem slår på mig? Jag dog för att jag slog dig.